Ja, det här är Olle Andersson som sitter i teknikerrummet med en särskild direktingång direkt ut i radio som inte Norstedt hör. För att han har blivit på så dåligt humör nu så jag måste blidka lite, tror jag. Så att jag ska ta och prata med honom så att han kommer igång igen. För vi har flera program här vi måste köra. Jag får ju tänka på lyssnare. Nu ska jag prata med honom, säger C-Pajka. Norstedt! Ja, vad är det? Norstedt! Ja! Vi ska la ta och köra nu igen då. Nej, far åt helvete. Ja, det begriper du, lad. Jag bara skojar med dig. Du vet, kronofogden, han var här i förra veckan ju. Ja. Vet du vad jag sa till kronofogden då? Nej, det kan inte jag veta. Jo, jag sa så här att det är ingen idé, Piker, att du försöker att ta något av Norstedt. För så fort du får sten så tycker du att han är så vacker så du bara svimmar. Och sen så visar han ett foto jag hade utav det. Fast han visar bara halva ansiktet. Och då så ställde han sig vid vägkanten här ute och spydde rätt ner i diket. Sen så tog han bilen och full gas härifrån. Jag har inte sett den sen dess. Det var nog bara för att du var så vacker i Norstedt. Ja, det var. Amen. Det gjorde du det? Ja, du är vackrast i hela världen. Det är du. Det, jag kan ändå inte titta på dig för att jag får pirrningar hela kroppen. Du är fantastisk. Så vi kör den här nya önskebiten nu då. Så kommer jag in med papper här. Ja, det är klart vi ska köra. Ja, då kommer jag då. Ja, det är bra, Olle. Ja, här kommer Olle då med papper. Då ska vi köra en liten signatur. Önskebiten. Ja, då har vi önskebiten här. Och här ska vi presentera sådana skivor som är önskade av våra radiolyssnare. Och med tanke på hur vacker och oemotståndlig jag är så kan ni ju gissa vad det är de önskar. Vi har första brevet här ifrån Maj-Britt i Södertälje som vill höra Frank. Vi har ett annat brev här ifrån Olle Andersson, heter han också, ifrån Blattnixle. Och han vill höra Elvis Presley, Rolling Stones, Duran Duran. Vad är det här för papper jag har fått? Det ser ju stå Errol Norstedt på allihop här. Sitter du och driver med mig nu igen där ute, va? Nej, nu förbannar mig. Nu är jag trött på det här nu. Nu går jag och pissar så får du köra en låt under tiden. Det här går ju bara inte hålla på det här.